Fluffig Thomas. Vill ni se när jag gör det här håret så finns det ute på min kanal en video innan det här. Och det här är några dagar senare and I'm still going strong with the fluffy ass hair. Oh my god, det är så cute ass dog. I mina två senaste vloggar så gjorde jag lite ommöbleringar inne. Här var det liksom datakontorshörna och det här blev en sminkhörna. Och jag beställde även en matta och en liten... Där i hörnet som mina plantor står på, den beställde jag också. Vi går lite mer in-depth på ny inredning och sånt sen. Men idag tänkte jag att jag vill möblera om här. För att jag är verkligen inte nöjd med den här sminkhörnan. Alltså den är nice, jag älskar att ha en sminkhörna. Men jag tycker inte om hur det ser ut nu. För att jag har min hylla på den här väggen. Ni kan ju få se lite närmare här så. Jag har min hylla här på väggen. Och den är liksom inskruvad och jag vill inte flytta på den. För då blir det två jättefula hål i väggen. Nej, nej. Så jag ska försöka möblera om med den här i åtanke. Och göra så att det liksom inte är så himla ihoptryckt i det här hörnet. Och jävlar. Och ja men fixa fint. Jag vill bli nöjd och känna att säga ja, det är 100% rätt. Och sen jag beställde mattan så har jag även beställt lite ny inredning. Det är i hallen oöppnat så det ska vi fixa sen också. Let me show you hur mattan blev. Here it is. Jag tycker den är skitnice, den är så mjuk och mysig and I love it. Och sen har vi då den här som jag har ställt lite plantor och sånt på. Och jag älskar den här, den är skitnice. Och här har vi lite nytt som jag har beställt. Det här är då inget samarbete, det är bara saker som jag har beställt och vill visa er. Den här är också ny, det är en spegel med en liten lampa i bak. Tycker den är skitfin att ha i bakgrunden av, jag brukar spela in mina videos här. Så det här är liksom i bakgrunden och sen kan man välja antingen ljus eller typ någon blomma eller sånt. Åh jävlar. Kolla vad jag har beställt by the way. En lång blond peruk. Kan man kanske göra något kul med en video. Här har jag ställt den här stora plantan. För att den stod innan i det där hörnet där. Men jag laddade ner en app som heter Planta. Som liksom typ håller koll på ens växter. Och säger till när man ska vattna dem. Och man, liksom, man lägger in sina växter. Och den håller koll åt den. Genius. Och den sa att den här plantan tycker om lite mer skuggigt. Så att jag ställde den här. Och det tyckte jag blev nice. Den här är också ny. En liten palm har jag köpt här. Och här håller jag på och odlar tomater. Alltså, vem har jag blivit? Jag älskar plants. Och det här måste ni se för att jag känner mig som en stolt mother. Alltså, look at this. Det där blev så stor. Historien bakom den här, för er som inte känner till, är att den här hämtade jag från min mamma som är en liten stickling. Den höll på att dö. Jag räddade den. And now it's strong and thriving. Ett av de här paketen i köket är också plants och två nya krukor. Men innan vi öppnar upp lite ny inredning och gör det mysigt och allt sånt där så vill jag möblera om och fixa klart eller liksom ha det som jag vill ha det och sen kan vi dekorera och göra fint. Jag har en tanke av att den där tv-bänken, som egentligen inte är en tv-bänk, jag bara använder den som en tv-bänk, att den skulle kunna stå här istället för den svarta och att jag vill ha skrivbordet här och sängen där under den där jävla hyllan. För att jag vet att sänggaveln, den, får liksom plats under den. Gud, nu blir det karusell här. Jag vill bara inte att det ska bli liksom helt kritvitt här. Och att det ska se så här jätte Ikea, tror du vad jag menar? Jag vill liksom inte att de ska smälta ihop för mycket. Men jag tänker att om man har lite plants och lite dekor och lite sånt, att det kanske bryter av och att det inte blir så himla white. Först måste jag ta lite mat. Nej. Hur långt är det från vägg till vägg här? 220 cm. Okay. Och mitt skrivbord är 144. Så då har vi, vänta nu. 220 minus 140, 80? Ja. Den här är 140 bred och 40 cm djup. Min säng är också 140 så att skrivbordet kommer gå ut hit. Och den här byrån kommer typ gå, den här är 30. Och byrån kommer gå typ hit i så fall. Jag kommer liksom inte använda den här sidan av skrivbordet. Så det borde ju vara lugnt. Och jag kommer kunna dra ut lådorna på den. Jag vet inte fan hörni, vad tror ni? Ska jag flytta på den här först? Och testa hur det blir om jag har tvn på den här. Jag tycker det är skitnice. Kolla på det här. Visst blev det nice med en mörk tv-bänk till den mörka soffan men att mattan fortfarande håller det ljus typ. Än så länge får det här ett ja utav mig. Och om jag minns det här rätt så är den här 140 djup här. Och den där bänken är ju 140 bred. Fuck.
Den är 130. Oh my god, vad jag blir irriterad. Jaha, vad fan gör jag nu då? Är det helt oacceptabelt om den sticker ut så här mycket? Ja, det är det. Eller så ställer jag den där så länge och alltså planen är att den här ska bytas ut ganska snart. För att jag har haft den skitlänge och jag har tröttnat på den och jag vill ha en ny möbel. Så frågan är ju om jag skulle kunna ställa den här så länge och liksom prioritera att byta ut den snart. För jag tycker verkligen om det här. Nästa grej att mäta. Sängen är 210. Och soffan är 208. Men det här är nästan perfekt om sängen kommer ut. En till grej som jag tänkt på är att hänga upp en gardin här. Så att man kan liksom skärma av vardagsrumsdelen och sovrumsdelen. Jag önskar bara att jag vore live att ni bara kunde hjälpa mig med ett tips här. Jag har liksom ingen annan plan än att ställa den vita här. Jag börjar med att flytta på det här skrivbordet så att sängen får plats här så vi kan se hur det ser ut. Oh my god. Ryggskott. Check. Här ser det ut än så länge. Och personen vad menar med att om man hade hängt upp en liksom, tänk dig en så här tjock sammetsgardin typ, som går här. Jag tycker nog att det här, om vi bara liksom jämför själva sängdelen här med hur det såg ut innan skrivbordet och spegeln, att det här känns bättre med den jävla hyllan där. För spegeln, alltså den är skitfin, men den är jätteotymplig. I alla fall i min lägenhet. Det är ju liksom inte jättestort. Jag fortsätter med att ställa skrivbordet. Ja, jag vet inte varför jag snurrar på den här. Jag ställer skrivbordet här, okej. Okay. Och så får vi bara se hur det här blir. Jag lär förmodligen möblera om snart igen om det här inte känns tipptopp. Och då kommer jag leta i kommentarsfältet här nere efter tips för att... Alltså, hjälp mig, hörni. Åh, matt jävel! Ställa spegeln här på, för att här finns det liksom ingenting ovanför, det kommer inte kännas trångt och det här kommer bli en sån här fin liten sminkhörna. This I like. Sängen though, lite osäker. Och tanken här är då att istället för att ha någonting som den vita, där det finns 6 stycken lådor men de är, ja men det är mer på bredden än på höjden, så har man någonting som är på höjden men har mycket förvaring. Jag är så lack på den där jävla byrån nu. Är det värt att liksom flytta på den här nu? Eller ska jag ha kvar den här tills jag byter ut den? Och sen kan vi byta till det här. För jag tycker verkligen om att tvn står på den svarta. Jag tror bara att det kommer vara väldigt så här i ögonstickande när man kommer från det här hållet. Och ser den här på kanten. Okej, vet ni vad? Fuck it. Vi testar. Baksidan är inte vit, den är liksom, det är så plywood, den är liksom träfärgad. Fan. Det här kommer inte vara fint. Nej, I say no. Back to this, I guess. Här i hörnet har jag 2 stycken högtalare och en väska som är fylld av lite kamerautrustning och lite musiksaker som jag liksom inte vill ha hemma utan vill ha på kontoret. För att nu på fredag, fredagen som var för er, för den här videon kommer ut på söndag, så flyttar jag, Lovisa, Bea och Felicia in på vårt riktiga kontor. I'm so excited! Hittills har vi suttit i ett professoriskt rum och nu på fredag flyttar vi då in till kontoret. Jag tänkte att det här ska vara där. Jag kommer åka in lite senare idag och jag kände att jag tar med det här och frigör lite space här i hörnet. Man vill inte ha någonting här då? Nej, jag tror inte det. Testa med den här. No. Jag känner att jag är klar med min ommöblering. Jag har testat en hel del och det här känns typ bäst hittills. Sen kanske jag hänger upp en gardin här i mitten. Time will tell. Jag måste bara bo in mig i det här och liksom känna efter om det här känns rätt. För att spegeln kändes rätt först. Efter ett tag så bara nej. Ska vi dyka ner i mina paket som jag har i hallen? För att det kommer göra ganska mycket tror jag. Jag har liksom inte en så här mysbelysningslampa förutom min spegel och jag har beställt en sån och det kommer göra sig väldigt fint här.
I think. Ni bara, vad fan snackar du om, Thomas? Häng med här. Så det är ett paket från Granit, ett från Ellos och ett från Blomsterlandet. Och det här är bara fyllt av två stycken krukor och två flowers, två pelargoner. Vi kan börja med Granit, för det här är lampan här. Och här inne ska det ligga två stycken så här korgar, vävda korgar som jag vill ha för att... här finns sängkläder och de vill jag ha i en av de här korgarna. Och jag trodde verkligen att de skulle vara mycket, mycket större än vad som får plats i den här. Men vi får se. Måste ha en sax. Oh my god. De här är så jävla fina. Okej, okay, de är typ samma storlek som jag tänkte, men jag trodde att de skulle vara liksom... lite djupare. Jag svär att jag måste ställa två. Ah, nu är det längst ner. De här är ju ganska små. Så det kanske inte blir... Oj. Det kanske inte blir så jättemycket sängkläder och sånt i. Men visst är de nice. Den ser ut så här. Så ska det bara vara en liksom glob på den. Snälla du att jag fick med en lampa. Nej. Fan! Whatever, det ska i alla fall i en lampa här också. Sen ska man bara skruva på den. Så fan cute! Nästa paket. Jag vill byta ut den här tror jag, mot typ någon liknande färgen här. För jag tycker det här är så nice. Eller typ om den här var brun. Det här är så jävla nice färg. Visst? Den ser ut så, med såna små söta tossar. Ja, här är de som jag liksom vill matcha dem med. Och de här är typ i samma färg som soffan, ja. Och jag vill liksom bara att man ska vara såhär utfyllnadskuddar och att de andra är de som jag såhär kan byta och liksom byta fodral på. För de här vill jag ha som standard och så byter man ut dem allt eftersom. Så här någonting. Snälla, men fan är det som bankar nu? Oh my god. Jag vill bara ha någon liksom, någon pläd, eller vad fan heter det? Filt, pläd, som matchar de här. Vilket den rosa inte riktigt gör, va? Det får duga för now. De här två vill jag ha... Så. Ska jag ställa denna typ... Det här blev cute. Jag tycker om att det är någonting, alltså den här tavlan här, för att det hade nog varit ganska tomt här annars. Lite trångt på den sidan. Plants, plants, plants. Mitt sista paket. Okej. Det här är helt otroligt, hörni. Så här, lite background story. Jag går tillbaka hit. Jag väntade i typ lite för länge att hämta ut det här paketet. För att jag vet inte varför. Jag bara typ glömde bort det på blommor och jag bara lät det gå tid. Det har gått typ 12 dagar sedan jag fick notisen. Och de här är liksom helt ruttna. Absolut, när jag var på väg hem så tänkte jag att så här, de kommer säkert vara lite ledsna och lite trötta för att de inte sett sol eller vatten på ett tag. Men... Kolla på det här. Den är liksom... Har det här ens varit en blomma? Den är rutten. Det här är den andra. Helt otroligt. Det är inte så att den är vissen, den är mos. Nu kostar de här typ 50 spänn styck, så det är verkligen inte hela världen. Men blir en blomma så här om den ligger i ett paket i 12 dagar? Hur som helst, jag får gå och köpa ett par in person. Här i har jag mina krukor i alla fall. Oh. Fin va? De här två vill jag ha i köket. Och den här palmen i köket ligger i, eller står i en grå kruka. Så den vill jag ha här inne. Och så har jag en till grå kruka
så kommer det passa med the interior i mitt vardagsrum, slash sovrum, slash sminkrum. De här kommer få varsin kruka för att de växer som fan och jag vill ha en i vardagsrummet och en i köket. Den här planterade jag själv för att de var liksom tre stycken innan. Den här ska jag ge till Chloe och en slängde jag och den här får vara själv för att jag tror att det är bäst. Det var någon som skrev det i kommentarsfältet också att det, den borde vara själv. Här har vi mina tomatoes, den andra palettbladet och min lilla palm. Och den här får stå där. Okej, jag är klar. Jag har möblerat om, jag har planterat om, jag har inrett med lite ny inredning. Och I'm done. Så här ser det då ut. Och planen är då att jag vill byta ut den och ha det svarta bordet här. Och här vill jag ha någonting som liksom är på höjden, men med mycket förvaring. För att jag behöver den förvaringen. The rest is like this. Mysigt på soffan med kuddarna. Det här, alltså jag börjar typ bli mer och mer vän med det här. Jag tycker om det mycket mer än skrivbordet där i alla fall. Det är ju huvudsaken. Sen har jag en liten, eller har kvar min tavla som jag ställde här. Och den här lampan ställde jag då här. Det känns lite tomt fortfarande på mina fönsterbräden. Och jag ville ha en gardin här. Men under tiden sängen stod här så var jag lite tveksam på hur jag skulle lösa det. För att sängen gick ju här. Och skulle bara hänga en gardin bakom sängen, det hade liksom inte varit nice. Så att det här känns skitbra, för nu är liksom fönstren öppna också och nu kan jag hänga upp en gardin. Jag vill ha liksom långa så här sammetsgardiner i någon fin färg. Och gardiner är väl the eyelashes of a room, så att det kommer nog göra ganska mycket när jag väl får upp dem. Och det får vara allting för dagens video. Tack snälla för att ni har hängt med mig och inrett med mig och myst med mig och allt sånt där. Glöm inte att trycka på en tummen upp och prenumerera och lämna en kommentar så blir jag superglad. Puss och kram, stay flawless, I love you, bye.